den är igång. Då är det vittnesförhör med Simon Falk Olander. Varsågod, Åkava. Tack så mycket. Ja, Simon, då skulle jag vilja höra med dig först. Vad arbetar du som? Jag jobbar som polis i yttre tjänst i lokalpolisområdet, Botkyrka. Mm. Och du vet vad det här förhöret gäller? Ungefär. Ja. Du ska ha gjort något fordonsstopp på bland annat Furkan Kutsugel i maj 2021. Jajamän. Känner du igen det? Ja, det gör jag. Stora delar. Ja, vad bra. Då tänkte jag be dig om du kunde berätta vad du minns från det här tillfället och vad Furkan berättade för dig. Ja, men absolut. Kommer inte ihåg 100%, men jag vet att vi stoppade en bil på Hallunda vägen. Jag tror att det är en tjej med i bilen också och Furkan. Och att de var på väg till flygplatsen är min minnesbild i alla fall. Vi kontrollerar de här individerna och bilen. Sen vet jag inte om det blir någon följd husrannsakan och så vidare. Men jag vet att Furkan sätter sig i vår bil i alla fall under tiden som vi håller på där och genomför vissa åtgärder. Och det kommer en del folk som är lite intresserade och nyfikna och kollar på håll och sådär. Några av hans kompisar tror jag också. Men de åker och ställer sig i garaget kring Hallunda centrum. Jag tror att det var så att tjejen tar bilen och ställer sig i garaget för att de inte ska vara synliga där. Och sen så ber Furkan mig att om vi kan köra ut honom i Botkyrka eller köra honom till det här garaget där hans vänner är för att de inte ska vara synliga. Och något i stil med att det är någon konflikt eller någon osämja med hans barndomsvänner. Så att vi kör honom till Hallunda centrum och garaget där. Som en tjänst till Furkan då på, ja, som det var ett önskemål från hans sida. Jag tolkar det som att han skulle kunna råka illa ut om någon såg att han var i Hallunda. Mm. Det är ett bra drag där, jag kommer ihåg. Ja, men precis. Men du säger att han sa att det var någon osämja med barndomsvänner. Ja, jag kommer inte ihåg ordagrant, men kontentan var att liksom, det har varit, det är någon konflikt i grunden med hans barndomsvänner som gör att han inte kan vara i Botkyrka eller Hallunda för tillfället, eller just då. Mm. Mm. Vid den här tiden. Ja, och var var det han ville bli avsläppt, sa du? Vi körde honom till Hallunda centrum och garaget där. Där man inte har så bra insyn. Sen så kommer jag inte ihåg om han hade någon liksom, något önskemål att vi skulle köra honom ut ur Botkyrka eller någon annanstans. Men jag vet att vi kunde gå med på att köra honom till det här garaget då, som var i närheten. Sa han någonting om varför, alltså vad det var för osämja? Nej, det sa han inte. Nej. Mm. Nej, inget uttryckligen. Hur verkade han då? Jo, men med tanke på att vi kör honom, det, för min känsla var att det låg någonting i det han säger och att det var liksom en genuin oro, rädsla motsvarande. Han kändes låg och var väldigt mötesgående gentemot oss, vilket också var lite upp, eller lite anmärkningsvärt så att säga. Där de pratade och hintade om lite saker som gjorde att det kändes som att det var genuint. Den här rädslan. Vad var det han hintade om? Nej, jag kommer inte ihåg exakt, men att det var liksom, det var ju den här konflikten som det grundades i att han inte kunde vara där just då. Mm. Det är svårt att förklara, men det var en känsla av allvar kan man säga. Mm. Alltså allvar från din, alltså du tänkte att det var allvarligt eller? Ja, att det låg mycket alltså så, bakomliggande faktorer alltså. Att det var inte bara någonting han sa för att han ville ha skjuts någonstans, utan att det var ett rejält hot eller en dålig situation som kunde bli om någon såg honom där. Så jag tolkar det som att det kunde ske ett allvarligt våldsbrott om man fick se Furkan i hallen då, så att säga. Mm. Då har jag inga fler frågor, tack. Nej. Ordet är fritt om någon har någon fråga. Det tror jag inte att någon kommer ha. Primecrime.se. Tack ska du ha. Då är det för